Tjena, tjena. Idag är jag ute och traskar. Men jag tänkte bara meddela att tipsen för vecka 4 har nu trillat in på kontoret. Och det ser väldigt spännande ut denna vecka med. Det är såklart fortsatt stor ledning för Carl Johan. Han är nästan som en spåman, om man kanske ska börja ta rygg där för att tjäna lite stålar kan man börja fundera på nästan. Nej, skämt åsido. Jag tycker vi kan gå igenom hur tipsen ser ut för kommande vecka. Jag börjar uppifrån, höll jag på att säga. Det gör jag inte alls, utan jag tänker bara konstatera att det ser otroligt jämnt ut över hela linjen denna veckan. Inte många tips som sticker ut förrän vi kommer ner till 3 av de 4 sista matcherna, Vikings Bears, där det är lite blandade tips. Och så även Jags mot Broncos. Också lite delade meningar. Och även Cowboys Saints, som kanske är den mest svårtippade matchen denna veckan. Även noterbart Titans mot Falcons näst längst upp här. Att det är lite olika tips. Däremot i övrigt så ser det ju otroligt samma ut över hela linjen. Ett par utstickare har vi. Oscar som tror på Redskins mot Giants. Philip som tror på Panthers mot Texans. Och ja, Philip återigen som har Bengals mot Steelers. Men annars så, ja, så är de panelen ganska så enade denna vecka.